Äntligen, Sverige har fått en ny regering. Nu kommer det hända grejer, nu kommer det bli ordning på allting och alla problem kommer bara lösa upp sig i ingenting. Nej, så kommer det inte bli. Det är precis samma sak som igår. Den här regeringen varken vill, kan eller har några som helst möjligheter att göra någonting åt de problem som föreligger i verkligheten. De ekonomiska problem som bygger på att systemet är skuldmättat och att allt mer av alla pengar eller allt betalningsmedel går åt till att betala för gamla räntor på tidigare skapade pengar. Så ser den bistra verkligheten ut och då spelar det ingen roll att Stefan Löfven fortsätter och att Anders Ygeman kommer in i matchen som infrastrukturminister och dessutom var väl, höll på att säga, elektronikminister var han väl inte, men motsvarande då. Och det handlar alltså om telekominfrastrukturell kontroll. Där hamnar nu mera Anders Ygeman. Fantastiskt, måste vi säga. Det är ett underverk av organisatorisk storhet, kort sagt. Vidare så kan vi väl konstatera att som inrikesminister hamnar då naturligtvis nästa moraliska stjärna, Damberg. Och han har naturligtvis en säkerhetspolis att hand om nu. Se där ja. Ingen politisering här inte. Och ja, naturligtvis Maggan, som numera i alla fall har den goda smaken att hänvisa de som inte förstår det här systemet till de som kan förklara det här systemet, det vill säga det fria, har som vanligt då blivit ekonomiminister. Och hon har ju visat sina takter förr då på, ja, med all önskvärd tydlighet när det gäller att hantera och lösa den här typen av frågor. Hon ser ju som sagt inget problem med att enskilda vinstmaximerande intressen skapar det allmänna betalningsmedlet som räntebelastad skuld. Inga mekaniska funktionsmässiga problem med det inte. Nej. Och för alla som vi ska kalla för då i dagens läge nyttig idiot som tror att det ska bli någon skillnad, så är det naturligtvis bara samma gamla vanliga, och det lär ni bli varse. Och ingen diskussion om den saken. Det finns alltså inga som helst möjligheter till att det här skulle ens kunna bli något annat än vad det kommer att bli. Det är en mekaniskt grundad funktion och den är som sagt vad den är. Att nu 26 människor tror jag det var, om jag läste rätt, jag ögnade bara, och så var det i Oxfam då, då som beskriver att de kontrollerar lika mycket tillgångar som jordens fattigare halva del av befolkningen. Inga snedfördelningsproblem här inte av tillgångarna. Nej, och det ligger alltså i systemets egen natur. Det kan inte bli på något annat vis än att allt färre blir allt rikare på allt fler människors bekostnad. Och då ska man ha riktigt klart för sig att sådana som Jeff Bezos och Mark Zuckerberg, de är inga sådana människor. De är på fel sida om staketet. De kontrolleras och spelas. Och när det gäller då internetjättarna så går Ryssland ut och bötfäller Twitter och Facebook. Och det gör man av den enkla anledningen att man ska kunna skärpa lagstiftningen ifall inte då Facebook och Twitter omlokaliserar sin datalagring till Ryssland gällande ryska medborgare. Och det kommer man inte att göra på det sättet. Så det är för att komma åt dem den vägen. När det gäller Amazon till exempel så kommer det att skötas av Washington och Donald Trump, som kommer att sätta stopp för den verksamheten. Och de här internetjättarnas verksamhet är alltså intimt kopplade till Sverige. Och det är inte till någon ringa del beroende på att Sverige har en så tacksam lag som heter FRA-lagen. Den här FRA-lagen gör att man verkligen tvingas att lagra information om användarna. Och det är bara för medborgarnas bästa, den allmänna säkerheten, naturligtvis. Amazon och de här är naturligtvis väldigt, väldigt, väldigt emot det här. Ja. Och när det gäller situationen i Mellanöstern så har det ju varit pådrag igen då på Syrien från Israels sida. Men det är väl ändå lite tveksamt skulle jag säga om det sättet som
ja, det här opinionsbildas med och kring just nu. Det är alltså så att Israel är mer isolerade än någonsin tidigare och värre lär det bli. Men man behöver liksom inte elda under grytorna för att det ska gå över styr. Det är liksom helt onödigt. Det är ingen egentligen som blir gladare av att någon annan människa blir mera ledsen. Och allra särskilt om man inte ens vet om det. Så det är helt onödigt att elda under grytorna i den ändan. Israel vet redan var de sitter någonstans. Och som sagt, det gäller att kunna förlåta för att kunna förlåta sig själv, om inte annat. Och det krävs ju för att man ska kunna släppa sina gamla vanföreställningar och ta ett steg vidare på livets utveckling. Det ska man tänka på också. Så hämndlystnad är ett ganska säkert tecken på att man inte vill utvecklas som människa och individ. Och det ska man inte glömma bort. Och allra minst i tider som dessa, när den här politiska teatern har gått så långt att jag tror att det är över 70%, tycker jag läste, som tycker att de här politikerna är rena skämtet och hela marionettteatern är helt meningslös. Och naturligtvis blir det inte bättre av att Stefan Ingves och hans kompisar har så att säga spelat ut som de har gjort och talat om att de är shamaner och estradörer. Det blir inget mer förtroende av den saken, helt klart inte. Och i det sammanhanget så måste man också börja överväga om, förstår verkligen inte Stefan Ingves att det blir så här illa? Jo, det gör Stefan Ingves helt säkert, och det skulle i sådana fall vara en indikation på att han gör vad han kan för att börja riva det här också. Och det kan man väl säga kan synas lite märkligt, men utanför Sverige så finns det en stor mängd krafter, stora krafter framförallt, som vill att det här systemet ska upphöra eller i vart fall förändras på ett dramatiskt och revolutionerande sätt. Och det kan vara så att man har fått erbjudanden som är svåra att motstå, till och med omöjliga att motstå. Det vet vi inte. Och vi ska i alla fall inte utesluta att så kan vara och bli fallet. Och då kommer vi naturligtvis få se ännu tokigare utspel. När man drar då analogin till USA så kan vi konstatera att många av de här riktigt, riktigt tokiga sakerna som sägs om Donald Trump, de är så tokiga så att de får kontraproduktiv effekt. Så om vi tar den här boken Fire and Fury som skrevs av någon herr Wolf, så var den ju så stoppfull med lögner att det liknade ju ingenting. Och det verkar nästan otroligt osannolikt att det inte är Donald Trump själv som ligger bakom den här boken. Precis som man kan konstatera att Michael Avenatti, alltså Stormy Daniels advokat, tog det vara den amerikan som har gjort mest för Donald Trumps popularitet under 2018. Det ska man tänka på också, så det här går att spela åt båda håll. Man kan så att säga plantera sina egna spelare på andra sidan och så ber de spela så högt över toppen att det tappar trovärdighet, så att man får människor på den sidan att vända om. Det är så man håller på med de här opinionsbildningsspelen när det gäller då strategisk reflexiv kontroll som metod och verktyg. Och i Sverige är vi ju inte exakt välutbildade i de här ämnena på annat sätt än att vi har blivit utsatta för det här då i ett par hundra år. I alla fall något hundratal år. Och det är svårt för folk att se igenom den här typen av spel och spelteorier och spelverktyg. Och folk tar ofta budskapen till det nominella värdet på orden. Och det ska man alltså akta sig för. Man måste försöka läsa det kontextuella innehållet i budskapet istället. Så fungerar politik. De kallar det ofta för doublespeak eller dubbeltal då. Indianerna skulle väl sagt att tala med kluven tunga, antar jag då. Ja, och när det kommer till den här regeringsbildningen nu då, som har just har börjat eller håller på eller är klar, vilket det nu är, det spelar egentligen ingen roll, så kommer den alltså inte innebära någonting alls för svenskt vidkommande.
Och man försöker hålla upp det här på något vis. Och vi är naturligtvis starkt beroende av vad som händer i omvärlden. Ett par åtal nu i USA av rätt personer skulle inte vara så bra för den djupa staten i Sverige. Det skulle inte vara så bra med en våldsam Brexit för systemet och den djupa staten. Och det finns ett helt en uppsjö alltså med olika händelser som kan inträffa som gör att det här egentligen bara någon form av utfyllnadsfunktion man har tillsatt för att så att säga åtminstone kunna hålla någon framling eller handlingsfrihet framgent. Och ja, jag vet inte, det finns inte mycket att säga om det. Det är väl mera tragikomiskt, och som vanligt så är det ju inte så att den här typen av information syns i Aftonbladet eller på andra sidor i sådana sammanhang. Det är sånt som vi får dela själva, och det här bygger som sagt mycket på att vi tar en aktiv roll i den här informationsförmedlingen, att upplysa till vidare ledning och upplysning. Det är det handlar om. Det här handlar om informationsspridning på horisontalplanet. Vi kommer inte få hjälp av Anders Lindberg, Wolfgang Hansson eller Svenska Dagbladet eller någon annan etablerad mediekanal. Och det spelar egentligen ingen roll hur mycket Buzzfeed åker dit på att, eller för att ljuga. Och de anses vara en, vad ska vi säga, trovärdighetsmässigt godtagbar informationskälla enligt MSM då, eller de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna. Och det spelar alltså ingen roll hur mycket man blir ertappad med att ljuga. Det är ingenting man erkänner, man låtsas bara som det inte har hänt. Och vi står där vi står, och vi har bara oss själva att lita till. Så det gäller ju att dela den här typen av information. Följ Facebook-sidor och YouTube-kanaler och bloggar, Palantir, min Facebook-sida och andra i det frias Facebook-sida. Så finns det fördjupningar där hela tiden. Nu är fördjupningarna så pass djupa att de går liksom inte att sitta och chatta om i sådana här videoklipp. Det skulle ju ta timtal, va? Och nu tråkar jag ju ut det ändå med de minuter jag ändå håller på. Va? Så dela den här typen av klipp, och sen så står vi på, för det här ror vi hem ganska lätt nu vill jag påstå. Om vi bara håller i den takt vi har nu, så kom igen och dela.